så... Ja, som jag berättat, idag så blir det en sån här miniblogg. För att den här ska kunna gå och komma upp imorgon då. För nu är tisdag och den här vloggen släpps så blir det så en onsdag. Men jag och Klara har haft skola och så. Klockan är typ 10:03 och vi har ätit så. Mellis. Men typ 3:30 ska vi till Marieberg med Ida. Så hon åker från henne och vi åker från oss och så möts vi i Marieberg. Så då tänkte vi, ja här i alla fall. Så tänkte vi i alla fall köpa lite, jag tror jag vill ha ett par jeans. Kanske någon tröja, vi får se. Sen kanske vi kommer att vara på McDonalds. Men om vi har köpt något så kommer vi visa på slutet av videon. Typ när vi kommer hem och så. Vi tänkte inte sitta borta så ni får typ vänta till slutet av videon. Eller spela fram. Men ja, vi ses nu på bussen. Typ ändrade plan nu. Eller alltså det är ingen ändrade plan. Men alltså jag och Klara ska till parkhallen för att hämta ett par friidrottsskor. Som vi ska då hämta parkhallen. Nu ska vi till parkhallen för att vi tänkte hämta ett paket. För att vi har beställt eller pappa beställt till mig ett par nya längdhoppsskor. Så då tänkte vi bara så hämta dem. Och sen direkt efter det kommer vi hämta ut en stund. Sen direkt efter det så tänkte vi åka till Marieberg. Och då kommer vi vara där med Ida. Ja. Så jag är här klar. Maria. Som ni sett i några vloggar. Ja. Och välkommen till Indra. I alla fall det här paketet. Ja. Nu så tänkte jag öppna det här. Men bussen går typ om en kvart nu. Så ja, jag får skynda mig. Eller så vi får skynda oss. Jag kan inte... Ja, tack så mycket. Och så nu blir det lite en unboxing här. Så jag tänkte bara... Jag måste ju så här skynda mig också. För att... Bussen går snart. Och det är ett par längdhoppsskor. Och det här är förpackningen. Och här är de. Och man får en sån här med. Som vanligt. Och sen de här. Och så ut här. Ja, alltså ni kanske inte vet vad det här typ så är. Det är längdhoppsskor. Så det ser ut så här. Nu går bussen snart och den går typ om 10 minuter. Så nu äter jag så här fika. Men nu ska jag i alla fall åka. Nu är vi på bussplatsen och den går om 3 minuter så vi kommer hit så här perfekt. Ja. Nu är vi inne på en trikå. Och just det, skulle vara här. Det fanns bara ett par kvar i min storlek i den svarta. Det var tur att det fanns ett par kvar. Det är inte rocktork. Det fanns i alla fall min storlek. Eller så här mina som vill ha.
Nu har de köpt lite på Nille. Och jag har köpt på Gina Tricot. Men vi kommer visa sen vad vi har köpt. Ja. Snart ska vi åka och jag tänkte bara visa nu så här vad vi har köpt. För att vi kommer visa när vi kommer hem för att vi vill visa hemma. Ja men Ida eller... Så det, jag har köpt på Nille och det jag har köpt är en sån här Kudde. Och det har rabatt så den kostar 40 kronor. Och jag tyckte det var fin så jag köpte den. Ja, det var det jag köpte. Och lite choklad. Och sen köpte jag också choklad. Ja. Och det var det jag köpte. Vi köpte lite mer men vi kommer visa det när vi kommer hem. Ja, vi ses nu i bussen. Eller vi kommer säga, ja, vi ses där. Där är Idas buss. Hon ska åka hem nu. Och när vi åkte hit så kom vi exakt samtidigt hit. Och när vi åker tillbaka nu så kommer vi exakt, åker vi direkt, alltså då åker vi hem samtidigt. Det är bra. Ja, så det blir perfekt. Och nu är klockan typ, vi kommer komma hem vid 6:30. Så vi kanske kommer hem kanske typ så här 27. Ja. Så då kommer vi visa upp våra kläder som ni kommer se. Det är regnig cykeltur. Så det regnade i alla fall. Ja, det regnade så vi så här, ja det var kallt. Men vi är i alla fall hemma nu och vi tänkte visa vad vi har köpt. En liten minihal. Ja, eller det blir en ganska stor hal. Alltså jag har köpt 3 grejer. Det blir en hal helt enkelt. Och ja, vi kan börja med, alltså jag har köpt, eller vi ställer de här, vad heter det? Längdskoskorna. Så ser det ut så här. Ja, det var de vi köpte. Och de kostar typ så här, de kostar 1200 kronor. Så vi ska börja. Vi kan börja med mig. Ja. Ja, nej det. Okej. Jag tror jag visade när jag typ testade. Alltså vi filmade ju när vi testade saker men vi sa inte att vi köpte. Eller vi visade ju påsen men men på Levi köpte jag en tröja. Alltså jag visade när jag hade på mig det typ på JC men jag köpte den på Levis. Ja. Den är typ så här. Och jag tänkte bara byta om så ni får se hur det ser på. Men vi visade allt på slutet, okej? Fast vi ser det nu så här direkt. Ja. Men den är i alla fall röd och sånt. Och den kostar 249 kronor. Ja, och så den här påsen bara. Ja. Sen kommer vi gå till Nille. Jag har ingen påse nu. Bettina påse. Då kan vi se det visa samtidigt då. Jag köpte ett par minikulor. För att om ni ser här. Om ni ser de där kulorna. De är så stora. Och de är typ samma färg som de här. Så då tänkte jag ha dem emellan, eller jag vet inte var jag ska ha dem, men jag tänkte ha dem någonstans för att de kommer liksom så här matcha de där. Och jag har ju lite så här lila-aktigt eller vitt och sånt. Och jag köpte likadana fast i typ mörkblå. Jag har så här, mitt rum är så här typ matchar, så här, typ blå. Det är så här blått tema. Ja, och jag har så här blåa slingor på stegen. Nu kommer jag på sänggaveln. Och de här kostade innan 79 kronor. Och det var ju så här rea så de kostade 39 kronor då. 50%. Ja, och till det så ville Tinder så att, alltså det matchade till så här. Det var en kudde som matchade mitt rum också. Typ ganska mörkblå syntet och vita stjärnor och vitt. Den var jättebillig typ. Den kostade innan 120 kronor. Men den kostade 40 typ. Ja, det var 70% så det blev typ 37 kronor. Ja, eller något. Alltså det här var väldigt värt på Nille. Ja, de hade så här rea typ så på allting. Ja. Och sen på Gina på det som är mest här det var ett par jeans. Jag kan börja här. I alla fall på Gina Tricot. Då köpte jag ett par slitna eller så här, jag köpte en så här med hål på byxorna. Eller på jeans, jag har inte haft så här byxor med hål. Bara vanliga som jag, svarta och de är typ så här, de är typ så här smuts eller lite så här gråa svarta. Alltså så här, lite usliten svart färg typ. Att de liksom har ett ljusat upp typ så här. Förlåt för bakgrunden då, men men de i alla fall i Alice. Ja, och de är så 34 och alltså jag blev jättenöjd med de här och de kostade 400 kronor, det var ingen rea. Men sen har lite så här nere och de passar så här perfekt så här. De är liksom perfekta. Och sen har jag alltid velat ha en sån här typ så här hoodie
eller vad man säger, från Jean Tricot. Alltså det finns ju olika sådana här, typ såhär, jag ville haft några andra också. Men den här tyckte jag var jättefin och det står flawless och den är faktiskt jättefin. Den är så här grå och sånt. Och grå svartvit. Ja. Och det är så här Louis Vuitton så här mjukt här. Ja, ni har säkert känt på dem. Den kostar 199 kronor. Så tillsammans så blev det 600 kronor på Jean Tricot och alltså, ja. Och så är jag väldigt nöjd. Och sen köpte jag så här typ 5 stycken så här olika choklader typ för 15 kronor. Ja, så billigt. Det var ju allt vi köpte och vi blev väldigt nöjda. Så nu tänkte vi bara visa det här. Så vi börjar med min tröja. Ja. Så här ser den ut och det är vanlig, alltså den är röd och nu skulle jag bara se Levi's tröja. Lite över den. Ja. Jag tycker var jättefin och ja. Så här ser mitt ut. Ja, det är de här svartisen. De är så här, som ni ser. Så. Och sen tröjan så här. Och jag var riktigt nöjd. Och så jag blev riktigt nöjd med de här. Och så ser ni här nere att de är så här lite. Alltså man har liksom så här klippt upp dem typ. Så. Ja. Ja. Nu är det dags att fixa med kuddarna och ljusningarna. Så ja, vi börjar med Tinnas rum. Jag tänkte så här fixa med min kudde. Och jag visste inte hur man skulle öppna den här. Så pappa fick hjälp. Alltså jag visste inte hur jag skulle öppna den här. Så pappa hjälpte bara. Jag tänkte fixa det här. Det här blev Tindras och så här med kuddar och sånt. Och nu tänkte jag bara att Tindras städa sitt rum för att det är väldigt stökigt. Och jag fixade nu med batterier. Så nu tänkte jag fixa nu. Det blev så att det blev att ha. Alltså just nu tänkte jag ha dem så över soffan. Så det blev ändå så här ganska bra. Och sen är det där också. Och sen när jag släcker nu. Så blir det liksom så här. Och nu ser det så här gult ut så här i kameran. Och ser också upp där. Men det är väldigt bra. Men nu så ska vi snart äta. Och efter det så tänkte vi faktiskt avsluta denna vlogg. För att alltså vi ska ändå redigera den här sen. Och det ska upp imorgon. Ja, det ska upp liksom imorgon. För att vi visste inte så här vad vi skulle för video. Alltså vad vi skulle göra för video till den här. Alltså imorgon. Så då blev det en vlogg. Ja. Och ja. Så här lite nu för att jag ändrar lite. Jag sätter dit en kudde där men. Och så här ser det i alla fall ut. Jag tyckte det blev så här mysigt att ha ljuslingen där. Och jag fick så det blev så här 5 kuddar. Och jag kanske ändrar ibland typ den ligger framme. Så men den här fick jag också jag fick en mamma från Stockholm. Det är en grå med vit stjärna och jag fick en vit. Men det är så fint och ja. Och så blir det så mysigt att ha det här. Alltså det är liksom blått. Det är så förut men alltså det är ljuset för kameran. Men ja. Så fick jag i alla fall klart med spikar här. Men vi tänkte så ändå så avsluta nu för att vi ska börja äta så här. Ja, så hoppas ni gillar den här vloggen. Minivloggen eller någonting. Och plus lite hal. Det är väldigt roligt idag på Marberg. Middag. Ja. Men hoppas ni den här videon och så ses nästa. Hej då!